sovhuset innan Oskar vaknade. Så nu får han lov att följa med till IKEA. Vi har fått låna Oskars pappas stora skåpbil. För jag tänkte jag skulle köpa en stor hylla där idag. Och ha som lagerhylla typ. Så nu kör vi! Nu kör vi! Utlämningen och vänta på en hylla som jag har köpt. Sen ska vi åka hem, tror jag. Ja. Mm. Oj, fuck, jag har blivit fel. Nu är vi hemma igen. Ska jag göra en liten supersnabb IKEA haul. Sen måste jag bygga ihop de här hyllorna så får ni se dem också. Jag köpte en badrumsmatta, en blå. Jag har alltid haft vita nere, men tänkte jag kan matcha med mina blåa handdukar som jag har där inne. Så köpte jag 3 stycken såna här typ ljusgröna, turkosblåa handdukar till badrummet uppe. Jag tyckte att det var ganska fin färg. Sen köpte jag 2 stycken martiniglas. Ställer dem här så länge. För ni är så busiga! Ni är så busiga! Sen köpte jag såna här och ha viktiga papper i. Jag tänkte så här, alla papper som ska till revisorn, obetalda fakturor och så vidare. Så jag får lite ordning. Nu har jag bara papper överallt. Sen köpte jag servetter. Handdukar. Just det! Jag köpte nya... Hör ni katterna? Jag köpte 3 stycken nya gardiner. För jag har så himla fula gardiner inne i vardagsrummet. Så att det köpte jag. 3 stycken. Och så köpte jag en filt till vardagsrummet. Köksgrejer. Och en planta som jag ska ha uppe i sminkrummet tror jag. Det är typ citroner på tror jag. Den heter i alla fall citrus. Så någon typ av citrusfrukter i alla fall. Sen köpte jag massor av lådor. I de här som jag tänkte att jag ska ha i den här hyllan. För jag har köpt liksom en lagerhylla typ. Så jag ska kunna ha alla mina varor till webbshoppen. Så jag får lite bättre ordning typ. Sen var vi in på H&M på Bergvik. Och så köpte jag den här. En klänning. Så här ser det ut. Och sen köpte jag ett helt vanligt linne. Alltså seriöst, jag använder linnen varje dag. Jag sover med linnen, jag har linnen på mig hela dagarna. Och så köpte jag ett par trosor och ett par till par trosor och strumpbyxor. Oskar köpte också lite grejer. Ett par skitfina mjukisbyxor. Alltså jag tycker att det är så himla snyggt. Med killar som har typ mjukisbyxor och bara typ så här en vit t-shirt eller vitt linne. Jag tycker att det är så himla sexigt. Det är så här avslappnat. Ja. Ah. Mm. Säg till om ni håller med mig. Och sen köpte han den här tröjan. Och den här tröjan. Eller var det typ jag som handlade till han. Jag bara, du ska ha den här och ska ha den här. Och han bara, okej. I princip. Så det var allt som jag köpte idag. Nu bygger vi ihop lagerhyllan. Ja. För så här är det. Nu så kommer vi ha lagret inne i vårt vardagsrum. För att vi har inte gjort klart. Men hörru. Kan jag få den? Tack. För att nu är det så här. Nu en tid framöver så kommer vi ha, eller jag kommer få lov att ha mitt lager till webbshoppen här i vardagsrummet. Och vi storstädar idag. Jag trycker ihop hela min webbshop. Oj! In i ett hörn. Så allting står här nu.
alla varor, alla kuvert, alla kartonger, all bubbelplast, allt står här intryckt i hörnet nu. Så det här jag behöver få lite ordning på. Sen, jag ska visa er. Nu blåser det skitmycket ute så jag kan inte gå ut och prata mer. Men ser ni? Nej, man ser inte så bra. Vänta. Bakom den här bussen, där, så är det ett litet magasin. Där inne så har jag och Oskar funderat på om vi ska bygga om till ett typ kontorlager. För att det är mycket större drin än vad man tror. Så det funderar vi på att göra sen. Men tills vidare i alla fall så kommer jag ha lagret här inne i vardagsrummet. De är ju inte alls snygga, men jag hoppas att de fyller sin funktion. Hörrni, det kom hem massa folk till oss som satte sig ner i soffan och började kolla på film nu. Så jag kände så här, jag tänkte att jag skulle visa er hur det blev med hyllorna och allt det där. Men jag kände att jag vill inte riktigt liksom tända alla lamporna och köra igång värsta vloggen där nere nu. Så att, ja... Ni kanske får se det imorgon istället, hoppas jag, om jag hinner bli klar. Dagens fråga som vanligt är ifrån Marietta Broman. Vart fick du namnet Baby Beauty ifrån? Och Baby Beauty, det är ju min webbshop. Och mina borstar heter också Baby Beauty. Min webbshop är ju babybeauty.com. Och det är egentligen en jättetråkig historia. För jag satt här, alltså det absolut svåraste när jag skulle starta företaget var, vad ska det heta? Jag vill inte ha någonting med liksom så här, Helene. För jag ville ändå liksom kunna utveckla det på det. För att jag kunde ju döpa dem typ till Helens sminkborstar. Skittråkigt, jag skulle aldrig göra det. Men till exempel. Men samtidigt så visste jag att jag ville starta en webbshop. Och då tänkte jag att jag måste ändå ha ett namn också som passar till en webbshop. Och jag ville att det skulle ha någonting med beauty att göra. Och sen har jag lite koncept typ så här. Baby beauty. Baby brushes. Baby... kläder kanske i framtiden. Baby lashes. För jag ska ta fram egna lösögonfransar också faktiskt. Så att jag tänkte så här: baby lashes, baby brushes, baby beauty, baby. Allt sånt där. Så att alltså när jag kom på namnet så satt jag verkligen så här och bara... vad ska jag heta? Det jag visste var att jag kom på egentligen loggan före. För jag tänkte så här, jag vill ha två stycken likadana bokstäver som är vända ifrån varandra. Så som min logga är idag, två stycken ben som är vända bort från varandra. Då tänkte jag så här, RR eller KK eller PP eller... ja, typ två stycken bokstäver med liksom, som är snygga och vända bort från varandra. Och så satt jag där och bara P och P, vad kan det bli? Pipi, papa, pu, nej, r, rari, alltså jag kunde verkligen inte komma på någonting och typ kk kanske inte var så bra heller. Och sen kom jag på b. Och jag bara satt och rabblade massa saker i mitt huvud och sen baby bara kändes bra liksom. Och då, alltså man vill inte ha något namn som kan förknippas med ett annat företag. Man vill ha något eget som inte heter någonting lika med någon annan. Och jag satt verkligen och sökte på baby beauty och baby och jag kom inte fram till någonting. Och så valde jag det. Och efter det så fick jag reda på att Beyoncé kallas Bey. Och jag hade ingen aning om det. Jag visste, jag gillar Beyoncé men jag är inte ett jättestort fan av Beyoncé. Så jag visste faktiskt inte att hon kallades Bey. Så att det var inte därför. Det har ingenting med Beyoncé att göra. Jag tyckte att det bara var, det lät bra. Det är lätt att komma ihåg. Det är någonting som ingenting annat heter. Alltså jag har sökt på det här och det finns ingenting som är baby. Och absolut ingenting som är baby beauty. Så det var därför jag kände så att det är någonting helt eget. Och sen vill jag inte att man ska förknippa det med typ baby. Eller bay. Eller ja. Baby är liksom ett och samma ord. Som ja. Så att det var lite så jag tänkte. Jättetråkigt men det blev ett namn i alla fall. Det var så himla svårt verkligen. Tack för att ni tittade idag. Vi ses igen imorgon som vanligt.